10 000 pumpor, skräckhus och gastar. Nöjesparken har förvandlats till en spökplats. En investering på 20 miljoner kronor. Ett experiment som fallit väldigt väl ut. Redan i mitten av veckan hade 100 000 personer besökt parken. Dubbelt så många än vad man räknar. Vi har en ambition om att göra Göteborg till Sveriges primär höstlovsdestination. Och hade väl hoppats att gå break-even på investeringen. Men så långt har det gått väldigt, väldigt bra. Det är inte bara nöjesparken här i Göteborg som får extra klirr i kassan genom att hålla öppet under höstlovet. Det gäller även ställen som Astrid Lindgrens värld, Junibacken och Kolmården. Och här i skogarna utanför Norrköping är det fjärde året i rad som djurparken håller Halloween öppet under lovet. Och det är en inkomstbringande vecka för parken. Den svenska turistsäsongen är väldigt, väldigt kort. Och att då finna perioder där det finns ett uppdämt behov för aktiviteter gör att Halloween är en väldigt härlig vecka. Det är höstlov och familjer är oftast lediga. Så det fanns ett tomrum att fylla. Kommer det bli en fortsättning eller hur tänker ni för nästa år? Det kan jag garantera. Vi har väldigt många väldigt läskiga idéer.